Då kör vi. Hej och välkomna till en ny video. Du ser alltid till video. Ska är det här saft eller är det här vatten? Det är saft. Är det så här riktigt äcklig saft? Det är min saft, min styrka och allting. Och fy, alltså du vet, det luktar liksom socker. Om ni inte har lyssnat på vår podd så får ni jättegärna gå in. Det finns länk ner i beskrivningen och lyssna på podden. Vi pratar om sammanbördshelgen och om Christians olika stadier i fyllan. Tjena. Hej. Det var inte igår. Nej. Är det bra? Det är bra, hörde med dig. Det är fantastisk. Härligt. Fantastisk. Ja. Skål. Skål. Vad dricker du? Vatten. Jag dricker Pepsi. Nice. Allt är bra. Aha. Ja då. Vad säger du om den här middagen då? Sten. Men jag tror att han är nervös och han försöker fylla, alltså så här, han försöker få det att verka bekvämt. Så vilket jag uppskattar. Jag tycker han försöker göra det bekvämt. Nähä. Okej. Jo, jag har sett fram emot den faktiskt. Jaså. För det är lite saker jag vill få ut från dig. Oj. Ja. Stelt. Han började ghosta mig och vi har inte pratat sedan dess. Jag bjöd in honom hit för att han var så otroligt mycket för mig. Jag bara försvann och jag har inte kunnat släppa det bara sådär. Men också för att jag är väldigt arg på honom. Oj. Jag vill ha en förklaring. Jag tror att den här middagen kommer bli jättebra. Yeah. Men jag är lite rädd för att han ska skapa mycket drama. Han kan känna väldigt mycket mer än vad jag har. Oj. Oj, stelt. Det här är stelt. Hur är läget? Jo, det är... Han har sånt jävla swag då. Bra. Den båda två också. Hur mår du? Jag mår bra också. Bra. Helt okej. Jag var i Göteborg igår. Ja, jag såg det. Du såg det? Mm. Så du följer mig? Nej. Nu var jag Linus. Okej. Ja. Så du har slutat följa mig? Kanske. Jag tror det. Jag tror vi har gjort det. Okej. Och varför? Han går på följare. Men vi sa ju kontakten. Vi? Ja. Mm-hmm. På vilket sätt sa vi upp kontakten? Jag vet inte. Det rann väl ut i sanden antar jag. Och jag var en douche. Så jag rann väl ut i sanden antar jag. Ja, det lät bättre i alla fall att du säger det. Fast alltså var det handvänster som gjorde slut? Jag hade inte låtit någon... Nej, men han den blonda, ja. Han sa ju det att han ghostade. Alltså han försvann bara och liksom slutade. Just det, ghosta, förlåt. Ghosta, ja. Jag visste inte vad det betydde. Det är en sån man bara försvinner, ja. Var jag bara en i mängden? Alltså, på gymnasiet var jag jävligt glad och hyperaktiv. Det är jag fortfarande. Ja, det... Och tydligen så var jag populär. Bland andra tjejer. Skalle! Då går vi dem uppmärksamheten också. Lite till vänster bara. Det är en annan femma. Men vi började ju som vänner först. Mm. Och sen blev det ju mer och mer och mer. Mm. Och när det blev mer och mer och mer, då skete de andra. Skete de andra? Fast det gjorde du inte. Det gjorde jag ju. Jag var aldrig otrogen mot dig. Du var ju bara osäker på mig. Men jag tror att vi har olika åsikter om vad som är otroget och inte. När man är otrogen. Okej, okay. På vilket sätt? Att flytta med alla andra tjejer, pussa andra tjejer, vilket jag själv fick se. Pussa, vad kul. Va? Ja, pussa. Men typ stolt och glad. Nej, nu ligger du av. Var jag en sån player? Jag minns inte det. Det där är lite larvigt. Alltså, det här är supertöntigt. Nej, men det här är töntigt. Det här är töntigt, för han tar det typ lite halvt som en komplimang. Ja, han och man bara, liksom. Du ska inte vara nöjd. Alltså, kom igen nu, ärligt talat. Väx upp och fatta att så här, du är inte cool för att du har flera olika tjejer samtidigt. Du får se, det kan ju vara att han, det som han säger, hon kanske bara överdriver som fan. Jag får höra. Det verkar inte som att han är jävligt stolt och glad. Ja, han verkade ju lite för stolt över det. Men du, svarar på frågan, var jag i mängden eller tyckte du om mig på riktigt? Om du var i mängden eller inte, det var så här... Jag älskar ju dig när vi började bli mer seriös mellan dig och mig. Det var bara du. Mm. Men när du började bli osäker så blev jag också osäker på din osäkerhet. Oj, där kommer varmrätten. Shit. Tack så mycket. Det verkar vara lite mer taggad på att äta. Faktiskt.
Okej, så betyder vår kyss i vintras någonting för dig? Wow. När du var full? Eller var det... Nej, det var inte den gången. Jag menar den gången när vi pratade. Och så kysste du mig. Va? Det var fan inte jag. Nej. Alltså nej, antingen är han ju supermanipulativ lögnare. Eller så... Lite korkad. Är han glömsk. Ja. Eller så har hon helt fel. Fan vad svårt det här var. Ja, nej, men det jag också sitter och väger mellan. Ifall han är manipulativ och välmedveten eller omedvetet dum. Han är inte fan som dum inför kameran. Precis. Att han bara, nej det var inte jag. Och så vet han att det är han. Ja, eller om han har glömt det. Eller, alltså, ja. Mm. Men han vill få mig att komma ihåg den andra kyssen när jag tog initiativet. Så han ville skydda sig själv där att han inte har några känslor för mig typ. Alltså, vet ni vad? Det här är en typisk kille som är så här. Ingenting är mitt fel. Ja, han är lite allt är alla andra så här. Ja, jag var populär bland tjejerna. Det är inte mitt fel. Att du blir osäker. Det är inte mitt fel. Det gör att jag kan göra vad jag vill. Vad gör han ens där på middag liksom? Ja, men faktiskt. Han är där. Titta nu. Han är där bara för att äta. Han sitter och bara smaskar i sig. Ja. Han är kock. Han, bara, jag kom hit. Han vill få lite inspiration. Är du arg på mig? Ja. Ja. För jag tycker att du hanterade alltså, sjukt dåligt allting. För jag tycker att du slängde bort så otroligt mycket fint som vi har haft i alltså, flera år. Och jag fick ingen feedback. Jag fick inte veta feedback, vad det var på ett tydligt sätt. Jag fattar inte om jag har gjort någonting eller om du bara tappat intresse. Men varför skulle du gjort det? Och jag blir arg. Mm. Men inte bara arg. Jag är ledsen också. Mm. Ja, alltså jag kan verkligen förstå det. Alltså, jag säger inte att jag inte förstår det, för det gör jag verkligen. Alltså just då så kände jag att han var larvig. Och nu känner jag att jag skäms lite. Jag gjorde fel, absolut. Men sen också så behövde jag nog den tiden för mig själv. Nej, men jag känner väl att jag skulle varit tydligare för dig. Jag skulle varit bättre för dig och sagt exakt hur jag kände och förklarat. Hur kände du? Varför ghostade du mig? Ja. Nej, men jag kände att jag hade väldigt mycket i mitt liv just då. Och du ville ha mer av mig än vad jag kunde leverera. Jag hade väl ganska många bollar i luften. Liksom, bollar i luften, bokstavetalat. Pussla ihop livet. Jag vet inte, alltså, du gör så mycket dåliga val av misstag, men ändå... Men det där är mina val, som jag gör i mitt liv. Ja, han är riktigt dåliga, Filip. Jo, men de får vara dåliga. Ah. Jag lär mig mitt exakt. Liv, mina misstag. Kan jag bara relatera till? Jag kan förstå dina råd, men inte när du pekar med hela handen. Och där kommer dina politiska åsikter in. Snacka inte om mina åsikter. Okay. Jag håller på mycket med aktivism och samhällsfrågor. Och jag har ju kritiserat honom för hans beteende ganska mycket. Till exempel att han har skaffat dreads. Och jag sa att det är kulturell appropriering. För dreads är en symbol för alltså, svart kam. Har man väldigt olika värderingar och politiska åsikter, då kan ju det göra att man går ifrån. Alltså, ja, så här. Alltså nu fattar jag. Jag ska lyssna klart. Men nu fattar jag varför han ghostade. Han är förmodligen ganska konflikträdd. Den där enheten. Vad heter han? Adam? Nej? Jag vet inte vad han heter. Ja, men okej. Den blonda killen. Och den här killen börjar slå mig mer och mer som en sån här. Ja, men han sa själv att han var en aktivist. Och jag kan helt ärligt. Jag har svårt för sånt. Jag har det. För jag tycker att. Alltså jag är så här svårt för människor som dömer väldigt hårt. Det är jag. Mm. Och jag kan förstå då att han ghostade honom. För att så här, är man konflikträdd så är det svårt att liksom... Jag tycker att han var så bra. Såklart. Alltså så här. Man fattar ju båda två. Sen självklart hade han ju... Alltså den blonda killen hade ju underlättat det jättemycket för sig själv. Om han kunde bara... Vet du vad?
Jag behöver vara själv nu. Jag klarar inte av att liksom leva under... Jag har inte samma åsikter som dig. Vi kan inte, ja, kan inte leva ihop. Men jag förstår inte så här. Om han är så stark i sina åsikter, då förstår jag inte varför han ens skulle vilja dejta en person som är motsatsen. Nej, men det handlar ofta om att man har lite kontrollbehov också. Det är det. Jag menar att han därför vill... Därför att det är exakt så som du säger. Alltså så här, har man så starka åsikter så bör man hålla sig till någon som har liknande starka åsikter, om det betyder så mycket. Ja, exakt. Och om man inte gör det så handlar det förmodligen, det är inte alltid, men det handlar förmodligen om att man vill utöva någon slags kontroll på någon annan. Mm. Så här, ja, men jag tycker så här, därför måste du också tycka som det. Mm. Istället för att bara acceptera. Aha. Att så här, ja, du menar så. Okay. Fan, alltså, sorry, men vi kan fan inte vara ihop. Mm. Alltså, jag tycker det här med dreads, det är en sån hemsk grej. Alltså, jag tar väldigt hårt på det. Mm. Du gör inte det. Alltså, man kan ju inte bråka om det. Liksom, det nej, gud nej. Mm, du pratar som jag var den mest dramatiska människan på jorden. Du är nästan det. Nu vill bara prata om saker och se till att det blir bra. Ja, jag vet. Men du är ändå väldigt dramatisk. Varför bjöd du in mig hit idag? Är inte det dramatiskt? Faktiskt. Jo, det är för att jag ville äta middag. Men det är det de... Det är säkert därför han gillar honom. För att nej, men det är ändå bra att du säger det, för det är något jag har tänkt på. Mm. Det finns många sätt, liksom. Att säga saker på. Han är fett gullig. Han är medveten. Jag tar åt mig det. Faktiskt. Ja, de var fan söta alltså. Jävligt gulliga. Varför var du så osäker på mig när vi var ihop? För... Alltså, du gav liksom mig dubbla signaler väldigt ofta. För att du som sagt visar mig lika mycket uppmärksamhet som alla andra tjejer. Jag visste inte vem jag själv var. Okej, absolut. Jag kan erkänna att jag gav någon komplimang till någon tjej. Raggade på henne, absolut. Jag kan erkänna det. Första absolut. Gången, tack. Varsågod. Men... Varsågod. Som han har gjort. Som att han har gjort välgörenhet. Varsågod. Det kan du få av mig. Var tacksam nu, din lilla. Jag tror alltså... att den här killen egentligen vill framstå som cool. Och han kanske är cool. Men nej. Nej, men jag vet inte vad han är annars. Okay. Men just nu... Så är det lite cringe. För att det är lite så här. Han sitter där och typ hon flinar hela tiden. Det kan vara för att han kanske är nervös. Jag vet inte, men det är så här. Hon har en fullkomligt seriös samtal med honom. Ja. Och han kan inte, alltså, ge henne den respekten att också ha det. Nej, exakt. De är på olika energinivåer. Hon verkligen. Är på så här, känner jag i alla fall så här, som du sa, vill ha ett svar. Medan han är så här. Ja, det här spelar ingen roll för vill han. Vill skoja bort och vill vara cool, vill vara häftig. Cool. Och man bara, men alltså nej, don't. Ja, det enda som det är lite jag tycker, jobbigt att se. Och vad som är synd, extremt synd, tjejer som hon är ändå så här, hon är ute efter en lösning och ett svar. Så hon är så här, men jag kanske ändå gjorde någonting då väl. Mm. Vilket är bra, jättebra. Man ska ju alltid ifrågasätta sig själv. Mm. Problemet blir när man möter en människa som aldrig ifrågasätter sig själv. Utan bara, exakt, det gjorde du. Och man bara, fast vet du vad? Vill man vara tillsammans med någon på riktigt? Om jag då säger till dig, Christian, vet du vad? Jag blir osäker när du gör så här. Mm. Då kan ju du anstränga dig. Du behöver inte ta bort det. Men du kan i alla fall anstränga dig till att så här, jag köper det. Ja. Jag ska tänka på det. 100%. Så du känner dig lite mer säker. Ja. Men du måste också jobba på dig själv. Ja. Har du känslig kvar för mig? Nu kommer han skratta. Nej, det var det hon. Ja, det har jag. Så här, om han nu efter det här säger att han inte har känslor, då är det verkligen att han ville få en ego boost. Ja, 100%. Ja, men ja, om de kan liksom... Åh, mitt hjärta! Jag vet inte vad jag ska säga. Det var det jag ville höra. Innerst inne. Men det är bra. Ja, jag är jätteglad att du säger det. Ja, att du vill ta upp kontakten igen med mig. Söt! Utan att ghosta varandra. Mm. Och snacka när det blir någonting. Ja. Och ta det lugnt. Mm. Ja, inte känna press. Eller det här kanske kommer vara liksom vändningen de behövde. Att kunna faktiskt prata med varandra. Sötisar! Men gud, de var jättefina. De är båda krulliga, så jävla. Så jävla fina. De såg alltså väldigt kära ut ändå. Ja, de är bara två krullsötistoppar. Så känner du fortfarande någonting för mig? Ärlighet.
Vadå ärlighet? Jag gör faktiskt inte det. Alltså han är så alltså, jävla... han är fy fan! Vänta! Han är fan vänta. För fem sekunder sedan sa jag om han sitter och frågar ut henne om hennes känslor i detalj. Ja. Och sen för att det gör man ifall man själv är rädd för att säga att man känner för mycket än vad den andra gör. Det är då man vill veta lite mer detaljerat. Känner man ingenting då är man så här... Okej, du har känslor för mig. Fan, jag måste bryta det här på något jävla sätt. Man vill inte veta typ detaljer, för det blir jobbigt. Man sitter och luckrar upp hans hjärta för att sen bara... Pff, alltså, fy fan, vilken jävla ego... Alltså, han är... Det här var lite han är okänsligt. Jätteokänsligt. Ja. Han vill bara typ känna sig som en cool player. Nej. Mm. Jag är inte ledsen att vi inte kommer bygga på någonting. För nu vet jag verkligen att han är... Som han är liksom och jag känner absolut att det är över. Alltså det finns ingenting jag hämtar. Du, lär dig från det här gumman. Du kommer hitta någon så mycket bättre. Hej då Sultan, nu ska jag fokusera på mig själv. Kastade bort Sultan där bara lite lätt lobb. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att prenumerera, glöm inte att kommentera. Säg vad ni tyckte om de här dejterna så ses vi nästa. Ja, och glöm inte att lyssna på vår podcast. Puss och kram. Hej då. Jag måste äta mat.